Björn Wihlström spelar bas. Kjell Söderqvist, banjo. P3, Sveriges Radio. Det blir humorgala och musikhjälpen från Malmö. Och sen älskar vi musik. Nu blir det Ekonyheter. Klockan är nu 10 och det blir nyheter från Eko. Sätt öka ungdomars chanser att komma in på arbetsmarknaden. Vous invite à écouter cette émission quotidienne. Je vais le faire dans la vie de la